Tjena allihopa och välkomna till en helt ny video. Idag hade jag tänkt att vi skulle kolla lite närmare på Arrogant Bastard Frostbite, som är en väldigt billig men ändå en väldigt bra handkontroll för dess pris. Knapparna fungerar väldigt bra och de är varken för hårda eller för mjuka, helt perfekta enligt min åsikt då. Den har även en funktion som gör att du kan välja antingen mellan Direct Input eller X-Input, som gör att du sedan kan fiffla lite med andra inställningar och få den att fungera till kanske andra operativsystem. Den är inte wireless utan den har en kabel, men det är bara plug and play. Inga drivrutiner måste vara installerade utan det är bara att köra. Den funkar både för PC och PS3 och kan som sagt kanske fungerar till vissa andra operativsystem om du testar i fram lite. Men som sagt, detta var då allting för den här videon. Hoppas ni gillar den. Har ni några mer frågor, skriv ner i kommentarsfältet så syns vi i nästa video. Hej då!